Jag är lite kluven med de här oversized Greenhead Gear knipvättarna. Det har inte varit min grej det här med oversized. Men ja, jag vill ju prova. Jag har inga bra erfarenheter av änder som är oversized. Jag har provat det. Det jag tänker på mest är ju tidigt på säsongen har de ju här. De är ju i sin fulla praktdräkt. De riktiga då är ju bruna. Så, och bara ha då hannar. Jag tror inte de kommer funka bra tidigt på säsongen. Då går det ju andra sidan och använder de gamla vättarna. Men jag ska inte vara sån. Vi får prova här, får vi se. Det kanske är svinbra det här.